Välkomna ska ni vara till UF Växjö. Idag har vi ingen mindre än Gudrun Schyman som är här och ska föreläsa för oss. Hon är talesperson för Feministiskt initiativ. Och hon kommer fokusera på temat feminismens genombrott. Och som vanligt så kommer vi att köra, hon kommer föreläsa lite stund först och efter det kommer vi att hålla en frågestund. Och då får ni möjligheten att ställa frågor och ingå i direkt dialog med Gudrun genom antingen handuppräckning eller att ni twittrar med hashtag Schyman på LNU. Yes, och sen skulle jag också påminna om att allt det här livesänds, så det är jätteviktigt att ni pratar tydligt när frågorna ställs och att ni alltid pratar in i mikrofonen. Dessutom så eventen som har varit som Åkesson igår och Bild förra veckan finns på Öppna kanalens hemsida inne på deras öppna kanalen play.se. Välkomna, vi är Gudrun Schyman. Jag testar. Oh, nej, jo. Hörs det? Vad bra. Tack, jag ber om ursäkt för att jag var lite sen, men det var inte mitt fel. Det var tåget som var sent ifrån Malmö. Det är det här med tågen som inte går i tid. Det är ett elände. Har ni säkert erfarenhet av ni också. Ja, vad roligt att ni är här så många. Jag skulle springa och hämta. Jag måste hämta min mobil. Jag måste ta en bild. Får jag göra det? Så jag är runt på så väldigt mycket möten och det är så väldigt kul. Och jag har ett collage på min hemsida där jag lägger upp bilder. Ni får gärna prata med varandra, ni behöver inte vara tysta. För att jag ska ta en bild. Jag ska bara liksom så här fånga in. Liksom. Oj, vad man är jättemånga man är här. Tjå hej, vilken bild det blir. Snyggt, tack. Ja. Då ska vi börja. Jag ska ju alltså rita, förstår ni? Och då måste jag ta bort det här, för jag göra det? Har jag sagt att pennor då? Svart, blå, grön, röd. Här hänger bara en röd. Va? Jag vet inte. Det kan vara så att jag har varit otydlig i instruktioner. Men det är också så att det har varit väldigt många inblandade genom årets lopp, höll jag på att säga. Så att det har väl gjort att det har blivit. Men det går att fixa, va? Du har en grön, är det någon som sitter på en blå och en svart också då? Vi löser det, allting löser sig. Tack. Va? Kom. Titta, tjusigt. Då har vi bara en svart. Utmärkt. Då är nästa utmaning och det var att ni alla skulle ha papper och penna. Men som studenter har ni väl det på er alltid? Det är väl bara att ni tar upp det. Och är det någon som inte har, så är det säkert någon som har ett kollegieblock som ni kan riva ut en sida. Ni behöver bara ha en sida. Var. Ni ska nämligen rita det jag ritar, för att det är alldeles nödvändigt. Att ni får den här kunskapen med er hem och så ni kan ha den i livet. Jag undrar om jag ska dra fram den här. Blir det besvärligt för dig då? Om jag ställer mig så här. Jag tycker det är lite jobbigt att ha det långt borta. Vilket pyssel det blev, hörni. Va? Men ni håller på med det där. Och pysslar, så ska jag göra två små reklaminslag. Som jag tar mig friheten att göra. Ni vet ju att jag representerar ett politiskt parti som ännu inte har all de här resurserna som, vem var, heter han som hade varit här? Åkesson. Ja. Sitter man i riksdagen så har man mycket resurser. Då har man bilar och man har personal och man har allting. Feministiskt initiativ har inget. Vi samlar hela tiden. Jag har gjort om min egen sminkväska till en kollekthov. Den kommer jag att skicka runt på slutet. Det andra är att jag har gett ut en bok som ser ut så här. Gudrun Schyman står det 100 brev som inte frågetecken förändrade världen.
Det är någonting som heter feministbrev som man kan prenumerera på min egen hemsida. Jag började skriva dem i september 2003 när jag lämnade Vänsterpartiet och satt kvar i riksdagen som politisk vilde, heter det då, för att driva de feministiska frågorna. Då hade jag ett behov av att kommunicera med mina väljare, så jag började skicka ut feministbrev. Det handlar inte så mycket om feministinitiativ, men det är 10 års reflektioner över samhället med genusglasögonen på näsan. En månatlig feministisk ton som kommer ut i de här breven. Och i september 2013 skrev jag det 100:e brevet. Slog ihop det och blev en bok. 100 kronor kostar den. Och 50 kronor går till Feministiskt initiativs valfond. Vi har ambitionen att samla ihop pengar så vi klarar en valrörelse. Ni vet, köpa valsedlar, trycka, transporter, ett och annat flygblad, högtalare, sådana där saker. Vi har ju noll. Alla jobbar som volontärer och därför så samlar vi hela tiden. Vi har fått ihop 1 miljon. De partierna som sitter i riksdagen kommer att använda mellan 40 och 70 miljoner. Förstår ni, det är lite ojämna villkor, men jag tror på idéernas makt. Den här kan man köpa. Jag ska försöka hinna ha en liten boklåda innan vi åker. Och jag skriver då min lilla signatur här till och ser ett namn som det blir mycket värt. Jag har ett förord i den här som min gamla partiledarkollega Carl Bildt, kommer ni ihåg honom? Det var han som hade varit här. Ja, vad synd att vi missar varandra. Vi var partiledare samtidigt och tycker olika om det mesta, men uppskattar varandras intellektuella hederlighet i den politiska debatten. Det blev spänstigt, tyckte vi bägge. Och därför så gav jag honom tillfälle att skriva ett litet förord här där han talar om att han saknar mig i politiken. Så det får man också på köpet. Så, okej. Nu ska vi gripa oss an detta. Och det jag har tänkt att göra för att ni ska förstå det stora som händer när vi nu står mitt uppe i någonting som jag inte vet om ni har märkt att det pågår, men jag märker det hela tiden. Det vill säga ett feministiskt genombrott. Har ni märkt? Har ni känt? Har ni hört? Va? Det är inte klokt. Eller det är ju nu det är klokt, ska man säga. Men det är ju en väldigt stark rörelse som håller på nu. Som inte nöjer sig med att politiken bara ska handla om pengar. Människor som inte nöjer sig med att reduceras till maktspelare som bara ska ta ställning till den ena eller den andra finansministern och regeringsfrågor. Utan som faktiskt nu känner, nu får vi allt vara med här. Nu får vi axla det här ansvaret som det är att vara medborgare i en demokrati. Och faktiskt vara med och påverka genom att se till att våra visioner och våra värderingar ska prägla samhället framöver. Det är en mäktig rörelse, en feministisk och antirasistisk rörelse som nu håller på att växa fram. Vi märker det i Feministiskt initiativ, för vi har medlemstal som går så här, men vi behöver bli fler, så att om ni ska göra något klokt efter jag har gått härifrån så är det att ni blir medlemmar. Det är lika bra att säga det på en gång. Det blir man snabbt på mejlen där. För att det är det sättet vi har att manifestera den här stora, breda politiska rörelsen. Så att den med säkerhet sen tar sig uttryck i valen. Men jag ska börja från början. Jag ska prata om demokrati. Om vad det är som gör att vi inte redan har det samhälle som så många av oss längtar efter. Nämligen ett samhälle som inte diskriminerar. Ett samhälle som är jämställt och som tar avstånd från alla former av diskriminering. Vi borde vara där för länge sedan eftersom vi lever i en demokrati. Demokrati, det betyder att det är vi som ska vara med och påverka. Det är vi som ska kunna bestämma. En del kommer sitta hemma. Då ska vi kunna välja våra representanter som vi har gett förtroendet. Och på det sättet ska vi alla som medborgare kunna vara med och skapa det samhälle som vi vill ha. Om allt det där fungerade, det bygger ju på respekt för varje människas lika värde. Om allt det där fungerade utan problem så skulle vi ha ett fantastiskt samhälle. Nu vet vi ju att vi har både orättvisor och diskriminering av olika slag. Alltså finns det andra krafter i samhället som går på tvärs med den här goda demokratiska idén och som ställer till problem. Och det är det som jag ska tydliggöra här och som ni också kommer få då en modell på era papper. Ni som har A4-papper, ni lägger ner det så det blir som en rektangel, precis som den här. Ni delar in det i 3 olika lika stora sektioner för att ni kommer att rita 3 olika teckningar som illustrerar de vanligaste maktordningarna. Och när jag säger maktordning så betyder det att nu höjer vi blicken. Vi tittar inte på att det springer omkring en massa individer huller om buller, utan vi tittar på mönster av makt, det vill säga struktur. Är ni bekväma med det ordet?
Okej, vi tittar på struktur och så ska vi gå igenom vad det är för hur de här strukturerna ser ut som resulterar i olika behandling och diskriminering. Och då ska jag börja att fråga er, vad är det vanligaste skälet till att människor har mer makt än andra i vårt samhälle? Pengar! Rätt svar. Ingen har svarat fel hittills. Det här är mitt 175:e möte, tror jag. Förstår ni? Då ritar ni er i första kolumn i den vänstra där, så skriver ni väldigt enkelt ett rakt streck. Här uppe är man rik eller man har kapital. Här är man fattig eller man har sin arbetskraft. Vi gör en socioekonomisk analys. Ser du där? Eller, ja. Vi gör en socioekonomisk analys av landet Sverige. Då får vi fram tre stycken olika grupper. Tre stycken socioekonomiska grupper. Är ni bekväma med det ordet? Finns det ett litet behändigt om man vill använda det? Om man inte säger socioekonomiska grupper, vad säger man då? Klass. Precis. Sverige är klassamhälle. Det är ingen dramatik i det. Det är alla andra också. Hur långt det är. Det beror ju på vilken politisk inriktning man har. Vad man tror är drivkrafterna i samhällsutvecklingen. Om man tror att det är enskilda individers strävan uppåt och framåt som lyfter hela samhället, så kanske det är bra att det är lite glest här, för då är det fler som rycker upp sig. Man kan ha en helt annan idé. Det är att det är bra att det är hoptryckt, så många får en gemensam trampolin att ta sats ifrån. Är ni med? Ni får hojta om det går för fort, för nu drar jag ju på lite eftersom jag är försenad. Det här är alltså en struktur. Det betyder att var vi befinner oss här från början är inte ett resultat av fria val. Vi slår inte upp våra ögon på BB och säger så hej, jag hoppar in här, det verkar vara party. Vi sitter inte vid köksbordet och diskuterar, nej, nu har vi varit så länge här, nu väljer vi någonting nytt. Och så, förstår ni, som att byta teleoperatör eller någonting sånt där. Det är inte så det går till. Utan vi föds in i detta och vi hamnar någonstans här, och var vi hamnar här, det beror på vad våra föräldrar är. Och beroende på var vi hamnar här så har vi väldigt olika verklighet och vardag, olika makt och möjligheter. Och det formar oss, våra åsikter och våra idéer och våra värderingar. Vi tycker olika. Det blir konflikter. Strukturella konflikter. Förstår ni hur jag tänker? Det alltså handlar inte om några som står vid något gathörn och gruffar, utan det här handlar om strukturella konflikter som blir i ett samhälle där människor lever i olika verklighet och vardag, olika makt och möjligheter, olika ekonomiska omständigheter och så vidare. Det formar oss som individer, våra åsikter och våra värderingar. Det man tycker är rättvisa här kanske man inte alls tycker är rättvisa där. Här vill man ha mycket makt av det skälet att det är förenat med oerhörda risker att ha kapital. Kapital ska placeras, kapital ska förmeras, det vill säga växa fort helst. Det är ju särskilda bolag som håller på med detta, ni vet, riskkapitalbolag som har som uppgift att samla in en massa pengar, placera det någonstans där man tror att det växer fort och sen går därifrån. Skolor är de ju väldigt intresserade av, det har ju inte varit någon succé direkt. Men i alla fall, mycket risk här, och därför man tycker det är, man måste ha mycket kontroll, va? Det är svajigt på börsen, det är tsunami i världsekonomin. Man måste ha mycket kontroll. Makt handlar om kontroll. Här har man ju som regel jobbat ihop de här pengarna, så då vill man vara med och bestämma. Det är väldigt enkelt, va? Och är man här, vill man dit, är man där, vill man dit, är man där, vill man inte dit. Men är jag här tycker jag de ska betala hit så jag i alla fall kan komma dit. Ekonomisk rättvis fördelning. Det är ju det som mycket av politiken handlar om. Eller hur? Ni är med? Strukturella konflikter alltså. Hur ska vi då lösa de här konflikterna? Vi lever ju i ett samhälle. Vi ska ju försöka samsas ändå. Trots att vi tycker olika så måste vi ju fatta en massa beslut här om hur samhället ska organisera sig. Det ska fattas beslut i kommunfullmäktige i Växjö. Det ska fattas beslut i Skåne. Vi hör här till Skåneregionen. Region Skåne, nej. Region, har det blivit en region? Ja, region på regionnivå, region Kronoberg. Det ska fattas beslut i riksdagen, det ska fattas beslut i EU-parlamentet. Alla möjliga olika instanser som ska fatta alla möjliga olika beslut som tillsammans gör att samhällena utvecklar sig och organiserar sig på ett visst sätt. Eller hur?
finns ju massa politiska frågor. Det är ju utbildningspolitiken till exempel, forskningspolitiken, näringspolitiken, energipolitiken, miljöpolitiken, socialpolitiken, sexualpolitiken, utrikespolitiken, säkerhetspolitiken. Det är hur mycket som helst som vi måste fatta beslut om, och det ska vi göra i någon form av gemenskap och med den goda demokratiska intentionen att alla ska kunna göra sina röster hörda. I den demokratiutveckling som vi har, som har pågått i den här delen av världen i hundratals år, så har vi kommit fram till en modell för detta. Väl medvetna om klassamhällets struktur, konflikter och konsekvenserna om man inte löser det på ett snyggt sätt. Det vill säga på ett demokratiskt sätt. Så har vi ju kommit fram till en modell där vi har olika politiska partier som har sin bas i olika delar av klassamhället och ska föra med sig just de erfarenheterna och kunskaperna in i den parlamentariska diskussionen. Och så håller vi på och diskuterar, och så småningom voterar vi, det vill säga röstar. Och det förslag som får flest röster är det som vinner, och då ska det bli så. Är ni med? Det är så. Vi har ju kommit fram till en modell för konfliktlösning som heter representativ demokrati och parlamentarism. Eller hur? Och då har vi ju de politiska partierna så här ungefär. Här har vi Moderaterna, Kristdemokraterna, Folkpartiet, Centern, Sossarna, Miljöpartiet och Vänsterpartiet. Ni fyller i. Absolut, det är kunskapskontroll vid utgången. Det är säkert. Ni lägger ner det här, så blir det ju det man brukar kalla för höger-vänsterskalan. Och det här är ju sprunget ur en vilja, en insikt om hur klassamhällets strukturer ser ut, att det finns strukturella konflikter, att vi vill försöka lösa det här gemensamma som vi har att ta hand om tillsammans på bästa möjliga demokratiska sätt. Och det gör vi då genom att olika partier representerar olika delar och värderingar och visioner här. Det är inte så dåligt sett det där. Det är i alla fall så långt vi har kommit. Det finns en stor svaghet i det här. Och det är att när detta började, när det här sattes igång och när de här partierna utvecklade sig och sina ideologiska utgångspunkter, så var det för över 100 år sedan. Och det innebär att det var, att detta gjordes av män, för män och med mäns mycket begränsade kunskaper om vad kvinnor var. Av det enkla skälet att kvinnor var inte medborgare på den tiden. Kvinnor hade inte tillerkänts medborgarskap i Sverige. När skedde detta? När tillerkändes kvinnor medborgarskap i Sverige? 1921 i riksdagen kan vi säga, och 1919 i lokala. Och detta var ju efter årtiondens politisk kamp som drevs av feminister över partigränser, över generationsgränser, över nationsgränser, och som så småningom ledde fram till att gubbarna som satt i den dåvarande riksdagen till slut gav med sig. Och vi var inte först i Sverige, det var andra länder som kom före. Men då beslutar man sig i alla fall att okej då, kvinnor ska få vara med här, men som representanter för sitt kön. Det var väldigt uttalat. Kvinnorna skulle inte komma in och prata om alla saker. Kvinnorna skulle inte komma in och prata om samhällsekonomin, om industriutbyggnaden, om vad järnbanan skulle dras fram och sådana saker. Utan kvinnorna skulle komma in och prata om de specifika frågor som hörde till kvinnors liv. Och då skulle de kvinnorna prata med andra kvinnor som andra partier i särskilda rum. Förstår ni? Det var någonting annat. Det tillhörde inte det som man kallar för politiken. Utan det här var någonting som fick komma in lite vid sidan av. För man kan ju inte vara hur elak som helst, hur länge som helst. Utan de måste ju få vara med lite på kanten. Det blev aldrig så att kvinnor kom in och började diskutera på samma villkor som männen. Utan kvinnorna skulle hålla så här. Och det där synsättet, att det som rör kvinnors verklighet och vardag och rättigheter, och i och med det också andra frågor som handlar om diskriminering, att det är någonting annat, ett särintresse, en sidofråga, det har kommit att prägla politiken i väldigt hög grad och gör fortfarande.
Och det syns i det faktum att de politiska partierna har kvinnoförbund. De har inga mansförbund. Om man nu skulle dela upp politiken, förstår ni? Jo, och det är ett väldigt tydligt uttryck för detta. Kvinnor ska hållas för sig och få prata om sina saker med varandra för sig. Och sen kan de försöka påverka partiet och den riktiga politiken. Och det är väldigt sällan de klarar av det. De flesta blir brutalt överkörda utav sina partier när de kommer med sina synpunkter och vad de vill göra och så vidare. Men de här kvinnoförbunden är som någon lobbygrupp i förhållande till sina partier. Förstår ni vad jag menar? Det här är en väldigt avgörande, ett avgörande skäl till varför vi inte har kommit längre, trots att vi har den här demokratin. Alltså idén om att detta inte är riktig politik, utan det är någonting vid sidan av. Och så fort vi pratar om kvinnors verklighet och vardag, kvinnors löner till exempel. Jaha, ska vi prata kvinnolöner? Säger man då. Jaha, när pratar man manslöner? Frågar man sig då. Till och med en sån sak som mäns våld mot kvinnor är en kvinnofråga som kvinnoförbunden får ta hand om, och särskilda organisationer där särskilt upprörda kvinnor jobbar gratis, kvinnojourer och liknande. Det är ju helt horribelt om man tänker efter. Men vi är ganska vana vid det där, och det är inte bra. Det signalerar väldigt tydligt att man har en syn på det här som någon form av särintresse också i politiken. Förstår ni? Därför så måste vi göra om det, idén om vad politik är. Vi måste vidga idén om vad politik är. Och det har hänt förut, nämligen sett av de här partierna som inte har 100 år på nacken, och det är ju Miljöpartiet, ritar jag här. Jag vet inte om ni alls kommer ihåg när de kom och varför de kom. Varför räckte det inte med de partier som var? Varför skulle vi ha ett nytt här? Va? Kärnkraftsfrågan var ju en utlösande faktor, kan man säga. Det startade i slutet på 70-talet en diskussion om kärnkraft. Det var många plötsligt som sa att vi ska ha kärnkraft i Sverige, det är jättebra. Det är hej och hå, det ska vi ha. Samtidigt så växte det, och det var ganska många partier här som var intresserade, mest här, och här var man lite, jag visste inte riktigt så här. Och sen så växte det stor opinion utanför politiken. Många engagerade människor som sa absolut inte, det ska vi inte ha. Av tre goda skäl. För det första, det är ett väldigt dyrt sätt att koka vatten på. För det andra så är det väldigt farligt när det står där och puttrar. Det händer ju fruktansvärda olyckor. Och för det tredje så har vi ingen aning om vad det radioaktiva avfallet ska ta vägen. Det är radioaktivt i tusentals år. Vi har ingen lösning på det ännu. Av de här skälen så växte en stark opinion som sa kärnkraft nej tack. Och den smög sig också in i några partier här så småningom. Men, och krävde en folkomröstning. Eftersom de folkvalda inte var representativa för folket. Det var en folkomröstning år 1980. Där fick man ta ställning till tre olika linjer. Har ni läst om det här någon gång? Tre olika linjer. Linje 1 som bars av Moderaterna. Bygg, bygg, bygg. Linje 3 som var ett lustigt samarbete mellan Vänsterpartiet, Centerpartiet och Kristdemokraterna. Förstår ni? Aldrig hänt, varken förr eller senare. Men i den frågan så blev det i alla fall de partier som stod för nej tack, tillsammans med en stor opinion utanför. Och sen fanns det ett parti som de som hade svårt att bestämma sig, och det är bars av Socialdemokraterna och Folkpartiet. Det kallas för linje 2. Det här var alltså 1:an och det där var 3:an och det där blev linje 2. Och de resonerade så här: ja, kärnkraft är ju inte bra, det är ju farligt, ja, det är inte bra. Det måste vi avveckla, alltså måste vi först bygga. Så gick det resonemanget. Va? Ni förstår. Ja. När rösterna räknades så gjorde man en väldigt ful politisk manipulation. Man la ihop ja med jasså. Och så sa man att det vann. I själva verket fick nej flest röster. Hela det här gjorde ju att det var alldeles uppenbart för väldigt många att det saknades kunskaper och insikter i politiken när det gällde frågor som rör en dimension av tillvaron som vi kan kalla för hållbarhet. Som vi kan rita så här. Hållbarhet, alltså insikten, kunskaperna om att vi har ett enda jordklot. Vi kan inte hantera det hur som helst. Vi kan inte konsumera, vi kan inte producera. Vi kan inte belasta det hur mycket som helst. För då kommer vi att få enorma miljöproblem och klimatproblem. Den insikten fanns inte här i särskilt hög grad. Av det enkla skälet att de här partierna har ju inte haft det som utgångspunkt.
de här partierna har ju haft klass som utgångspunkt, eller hur? Klass, jobben, hela det, va? Tillväxten, så att säga. Ja, och miljöengagerade som fanns i olika föreningar och icke-föreningar bestämde sig för att gå samman för att skapa den kraft som behövs för att lyfta in den här dimensionen i politiken. Och då kom det i Sverige att heta Miljöpartiet. När de kom så blev det sura miner här, ska ni veta, bland partierna som redan var inne. De som är inne vill inte ha någon ny som kommer in. Det är väldigt enkelt, det handlar om makt. Alla partierna sa mer eller mindre så här, det är ju inte politik det där. Det är ju såna här skogsmullar, ni vet, de går ut i skog och mark och luktar på blommor och tittar på fjärilar och så där. Ja, nej, det är inte riktigt. Det finns ju Naturskyddsföreningen och fältbiologerna. Nej, det är inte politik. Och så sa man, de såg så konstiga ut. Man hade stora skägg och långa koftor och sandaler på fötterna. Och de gjorde så konstiga saker. De kramade träd och klappade selar. Och nej, sa man. Och det var kaos på kongresserna. Nej, sa man här. Förstår ni? Det var liksom, det är en väldigt klassisk härskarteknik. Fel frågor, fel personer på fel sätt. Och så sa alla partierna så här. I den mån det är politik så har vi den. Jag var vid den tiden i slutet på den här processen ledare i Vänsterpartiet och jag sa med väldigt klar och hög stämma, Vänsterpartiet är ett miljöparti, det behövs inget nytt. Nej, tyckte jag. Ingen tyckte att det behövdes något nytt. Miljöpartisterna gavs ju inte. Det här var en lång process, va? De kom inte in första gången, de kom inte in andra gången, de kom in tredje gången, de åkte ut fjärde gången och kom in igen femte gången. Och då är vi framme vid 1994. Så lång tid tog det för dem. Det som hände när de kom in var att alla fick rycka upp sig. Det gick inte längre att stå i riksdagens talarstol och fnysa åt att miljömuppade så vad titta var och så. Det gick inte, för nu hade de fått mandat av folket att lyfta in det här, den här dimensionen, att lyfta in de här kunskaperna. Alltså berika politiken med en ny dimension. Förstår ni? Och då fick alla läsa på. Det fanns ju några miljökunniga i alla partier, lite gles där men lite bättre här, som hade suttit i någon garderob och så här, ligg lågt här, nu ska vi bygga kärnkraft och så där, va. De fick ju nu komma ut ur sina garderober, fick luft under vingarna och började utbilda sina partigrupper. Och kunskapsnivån höjdes. Och idén om vad som var politik vidgades. Jordbruksutskottet blev miljöutskott, jordbruksministern blev miljöminister, jordbruksdepartementet blev miljödepartement. Hela frågan restes och fick en kunskapsbas som utgångspunkt för diskussionerna. Förstår ni? Det var väldigt bra. Och vår idé om vad som var politik vidgades med detta. Idag är det ingen som skulle komma på idén och säga att det här med hållbarhet, det får någon annan ta hand om, någon särskilt engagerad på fritiden. Utan det är ju en självklar del i all politik. Sen kan man ha olika meningar om hur bra partierna gör. Men förstår ni? Det är en självklar del i... Det var det den processen innebar. Det innebar alltså att vi vidgar vår uppfattning, vår insikt om vad som är politik. Och det blev en vitalisering av demokratin. För att det kom in en massa nya människor. Varav en del hade skägg och långa koftor. Som inte hade varit i politiken tidigare. Det var väldigt bra. Varför tror ni jag berättar det här så entusiastiskt för er? Va? Ja, nu är det dags igen. Förstår ni? Med den här dimensionen. Som ska in. Som är den saknade dimensionen i politiken. Den som fortfarande behandlas så där styrmoderligt. Att man säger att det där är vid sidan av, det är inte politik, det är särintresse. Och det intressanta var att när Feministiskt initiativ kom ut ur garderoben första gången år 2005 inför valet år 2006, så utsattes vi för precis samma sak. Mobbing. Nej, det är inte politik. De håller på med så konstiga frågor. Ja, vi hade ett förslag om att ändra namnlagen så att man inte skulle vara tvungen att ha så könsspecifika namn på sina barn. Det är numera beslutat, men då sa man, men oj, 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 vilka konstiga frågor de håller på med. Jaha, nu ska Gudrun heta Gösta. Och förstår ni, jag blev rubriker i tidningarna. Vi vill ha en modern äktenskapslagstiftning som innefattar om man bor ihop även om man inte är gift. En civilrättslig samlevnadsbalk. Då tog man upp och sa, jaha, titta här, nu ska fi ha bigami. Jaha,
Förstår ni? Och så tyckte man att vi såg väldigt konstiga ut en del utav så här, det var hår, det var hej, oj, oj, och så här. Ja, och det var liksom, förstår ni, jävla kackel på kongresserna. Och det var precis samma sak. Förstår ni? Fel frågor, fel personer och på fel sätt. Så alla partierna här, och de sa också, i den mån det är politik så har vi den. Ja. Idag säger Vänsterpartiets ledare vadå? Vänsterpartiet är ett feministiskt parti, det behövs inget nytt. Det är intressant, vet ni, när man har varit med länge så känner man hur det går igen. Liksom. Det är ett eko, det är bara att bocka av. Så här. Och det är ju naturligt att man tycker så, för är man här så vill man inte att det kommer ett nytt parti. Och man har liksom väldigt snäva, man är inne i sitt eget, man har skygglappar, man ser inte de stora demokratiska linjerna. Och man ser inte hur viktigt det är att få in en ny politisk kraft som bär in de frågor som rör det mest grundläggande demokratiproblemen som vi har i samhället. Nämligen den här idén om att vi som människor ska vara olika mycket värda när vi har till exempel olika kön. Det strider ju mot respekt för varje människas lika värde. Och det grövsta. Och det är en grundläggande problematik i samhället som i sig öppnar för en massa andra typer av diskrimineringar också. Och därför så måste detta in och synliggöras som konflikt för att vi ska kunna använda de demokratiska verktygen och jobba med den här konflikten. Och det stora som kommer att hända nu då i kölvattnet av det här feministiska genombrottet som ju kommer att leda fram till att vi, det vill säga med ett benägna bistånd, kommer att komma in i både EU-parlamentet och i riksdagen är just den här processen igen. För det första, alla måste läsa på. Eller hur? För det andra, vi måste få ett jämställdhetsutskott i riksdagen. Vi måste få en jämställdhetsminister som inte har massa andra ansvarsområden. Vi måste få ett jämställdhetsdepartement som kan hålla ihop frågorna. Vi måste få en myndighet som både kan utveckla arbetet och vara kontrollmyndighet och se hur det efterlevs ute i samhället. Som alla viktiga politiska frågor är organiserade måste också detta bli organiserat. Så vi får en ordning på det här. Det är nödvändigt om vi ska kunna gå framåt. Det är det ena som det kommer innebära. Det andra som det kommer innebära är att alla feminister som finns här, det finns ju i alla partier, betydligt färre där än där ska vi säga, som nu sitter inne låsta i sina kvinnoförbund, nu får de komma ut. Förstår ni? Får luft under vingarna och kan börja utbilda sina partigrupper. Så kunskapsnivån kommer att höjas. Och vår idé om vad som är politik kommer att vidgas. Och det innebär en förstärkning av mänskliga rättigheter och en vitalisering av demokratin. Och det är alldeles väldigt nödvändigt att detta sker nu. Av det skälet också att vi har ett parti här som heter Sverigedemokraterna, som jag förstod hade varit här och pratat. Sverigedemokraterna är också ett ideologiskt baserat parti. Ett parti som har sina rötter i fascismen och i nationalsocialismen och i nationalismen. De har provat länge, de har försökt länge att komma in i parlamenten i Sverige. De har försökt med att hetsa mot judar, det gick inte så bra. De försökte med vit maktrörelsen, det gick inte heller så bra. De tog tillfället i akt efter den här terrorattacken, ni vet, i World Trade Center i USA. 9/11, kommer ni ihåg det? Flygplanen som körde in där. Och den presidenten, den dåvarande Bush, som då utropade att detta var ett civilisationernas krig. Det var den civiliserade världen mot den muslimska världen. Vilket ju gav luft under vingarna åt religiös fanatism i alla länder. Och det gav också näring till en väldigt välspridd islamofobi över hela världen som har fått fruktansvärda konsekvenser. Och i Sverige fick det konsekvensen att Sverigedemokraterna kom in i riksdagen. Hat och rädsla kan vara drivkraft också till att organisera politiska organisationer. Sverigedemokraternas syn på världen är att det finns ett stort hot och det hotet stavas just islamisering. Det är samma uttryckssätt som Anders Breivik, kommer ni ihåg honom i Norge? Han skrev i sitt stora manifest att det stora hotet mot västvärlden, mot Europa och mot Norge är islamiseringen. Den kommer att möjliggöras för att vi har haft en kraftfull feminisering av våra samhällen.
genom att kvinnorna har lämnat familjerna, gått ut i samhället och finns på alla möjliga poster och positioner. Det har inneburit en uppluckring av våra samhällen. Normerna, de fasta värderingarna, de traditionella könsrollerna har luckrats upp. Och det i sin tur är det som möjliggör islamiseringen när vi har den här enorma massinvandringen. Och de stora förrädarna i den här processen är kvinnorna, skrev Anders Breivik. För kvinnorna som lämnar hemmen, som gifter sig över rasgränser och som underlåter att fostra sina söner till krigare för den rätta rasen. Och så hade han en lång lista på kända feminister, jag stod där och många andra, som skulle väck. När Sverigedemokraterna pratar om, gör en analys av omvärlden, så talar de på samma sätt. Det stora hotet är islamiseringen, som kommer som följd av en massinvandring, som de kallar det för, av muslimer. Det vill säga alla muslimer är precis likadana. Och de kommer att ta över vårt samhälle och de kommer att införa sharia-lagar överallt. Och den här processen är en följd av, tycker de också, att vi har rörelser i vårt samhälle som luckrar upp de gamla traditionerna, de kända könsrollerna. Och det största hotet mot detta är feminismen. Det största hotet mot det samhälle som de vill bygga, nämligen enighet. Ett land, ett folk, en religion, en kultur, en familj, ett kön och sen ett komplement. Och det är det som är grunden för all deras politiska aktivitet, som man kan läsa sig till om vad de tycker och vad de gör genom att titta på deras motioner i riksdagen. De menar att det stora problemet i samhället är feminismen, som genom att synliggöra konflikter i samhället skapar konflikter. Det är deras sätt att se. Att de vill ha enighet, och om man då synliggör konflikter så skapar man konflikter. Därför skriver de till exempel motioner om att avskaffa första maj. Ni vet, arbete, söner och döttrar och allt det där. Det är ju att demonstrera utifrån den konflikten som finns mellan arbete och kapital, eller hur? Det ska man inte göra, för det splittrar folket. Därför skriver de också motioner om att avskaffa det som vi kallar för genuspedagogik i förskolan. Vet ni vad det är? Ja, att man försöker hindra att ungarna stoppas in i stereotypa könsroller. Flickorna i dockhörnan och pojkarna i garaget. Man försöker öppna upp så att de ska få utvecklas i sin fulla mänskliga potential. De vill också förbjuda genuskunskap i skolan överhuvudtaget. Det skapar splittring. Och de vill förbjuda genusvetenskap på högskolorna som forskningsområde och ämne. Det skapar splittring. Allt som synliggör konflikter skapar splittring. De vill använda kulturen till att skapa enighet. Då är det den gamla kulturen, de gamla sångerna, de gamla psalmerna, de gamla böckerna och de gamla tavlorna som vi ska använda våra gemensamma pengar till, skattepengar. Det annat modernt är inte någonting som vi ska hålla på med. Kulturuttryck som kommer från andra delar av världen är kulturimperialism, enligt deras sätt att se. De är aktiva på skattepolitikens område. De vill återinföra någonting som avskaffades på 70-talet som heter sambeskattning. Det vill säga man la ihop inkomsterna, mannens och kvinnans. Och då hamnade ofta kvinnans ovanpå. Och då blev det så hög skatt på den delen, förstår ni? Så då sa många män, lilla gumman, det är ingen idé att du går ut och jobbar, förstår du? Det blir bara skatt, stanna här hos mig du. Och många kvinnor levde då i ekonomiskt beroende av en man och hade väldigt svårt att bryta upp förhållanden som de kanske behövde lämna av olika skäl. Kvinnor levde i ekonomisk osjälvständighet. Därför var det en väldigt viktig reform när vi på 70-talet i Sverige i riksdagen beslutade om särbeskattning. Det vill säga vi ska se på varandra som självständiga individer också i ekonomiskt hänseende, oavsett om vi lever ihop eller inte. Förstår ni? De vill tillbaka till sambeskattningen. De vill också stärka familjen genom att försvaga aborträtten. Det här är partier som vi har väldigt många av i Europa just nu. Det har aldrig funnits så många folkvalda fascister, nationalsocialister och nationalister i Europas parlament som nu.
En del av dem kom in i EU-parlamentet redan förra gången. De har använt sina positioner där, sina resurser där, att jobba och stärka sig i de nationella parlamenten. Där har de inte sällan gått samman med högerextremister och religiösa fundamentalister. Och när de får parlamentariskt inflytande så använder de den makten till att inskränka demokratin och försvaga mänskliga rättigheter. I Polen har man avskaffat aborträtten, förbjudit HBT-personer att jobba i offentlig förvaltning som skolor. I Spanien håller man nu på att driva igenom en abortlagstiftning som i princip förbjuder abort. Man har begränsat yttrande- och demonstrationsfriheten. Man ska inte få ha demonstrationer mot staten på gator och torg. Man är förbjuden att använda nätet för att kalla till möten. Man ska få böta hundratusentals euro. I Ungern har man inskränkt yttrande- och tryckfriheten. Man bedriver kampanj mot judar. I Grekland har man nazister i parlamentet. Förstår ni? Nu mobiliserar de partierna. De är välorganiserade och välfinansierade. Deras mål är en egen partigrupp i EU-parlamentet. Det behövs 25 ledamöter från minst 7 länder. Och här är naturligtvis Sverigedemokraterna en viktig part i det samarbetet. Och det är därför hon har varit här. Alltså det franska fascistpartiet, ni vet, Front National, känner ni till det? Deras ledare, Madame Le Pen, hon har varit här och diskuterat med Sverigedemokraterna hur ska man nu kunna sätta ihop sig i en grupp. De får inte majoritet i EU-parlamentet, men de får ökade resurser om man är en egen partigrupp. Mycket, mycket mera pengar, mycket mera personal och så vidare, som gör att de kan jobba ännu mer effektivt i sina respektive hemländer. Förstår ni? Det är skarpt läge. Och när vi ser att när de här partierna får demokratiskt inflytande i parlamenten så använder de det inflytande till att begränsa demokratin och försvaga mänskliga rättigheter. Då är det otroligt viktigt att det kommer in en politisk kraft som tänker sig att göra precis tvärtom. Nämligen vidga demokratin, förstärka mänskliga rättigheter. Det är otroligt viktigt. För det som händer nu i Sverige och i många andra länder, det är att problemformuleringen åker iväg hit för att de här partierna är rädda för att utmana ideologiskt. De mumlar om att Sverigedemokraterna är ett främlingsfientligt parti. Främlingsfientlighet är någonting som finns på individnivå. Jag kan känna mig fientligt inställd till någonting som jag känner mig väldigt främmande inför. Rasism är när man buntar ihop en grupp människor och säger de är så här, därför ska de behandlas så där. Det är rasism och det är det som är en konsekvens av deras politik. Och det borde sägas högt här av partierna. Partierna här borde utmana dem ideologiskt på kulturpolitisk debatt, på familjepolitisk debatt, på skattepolitisk debatt. Förstår ni? Så att fler förstod att detta är inte ett enfrågeparti. Detta är ett ideologiskt baserat parti som har sina rötter i fascismen och nationalsocialismen och nationalismen. Och det, om de skulle få inflytande, så får det konsekvenser på politikens alla områden. Förstår ni? De gör inte det av det enkla skälet att de är rädda att förlora röster. Och det gör de. Det finns moderata kommunpolitiker som går direkt över till Sverigedemokraterna för att de tycker Moderaterna har blivit för mesiga i flyktingfrågan. Det finns socialdemokrater som går hit bland väljarna, framförallt LOs. Men visar ju undersökningar att mellan 16-20% är beredda att rösta på Sverigedemokraterna. Och de gör ju det, många av dem, för att de tror att det är väl inte så farligt. De är lite främlingsfientliga, det kanske jag tycker också att det är lite mycket nu. Förstår ni? Och om man inte har den här ideologiska debatten så får ju folk inte reda på vad detta betyder. Och det är väldigt allvarligt. Därför är det viktigt att det kommer in en politisk kraft som inte är rädda för att tappa röster. Och det är inte vi i Feministiskt initiativ. Av det enkla skälet att vi har inga röster att tappa. Det är en styrkeposition i det här läget. Och när vi kommer in här med folkets mandat så är det för att säga just de här sakerna. Förstår ni? Då kommer vi att tappa röster om vi inte säger de här sakerna. Om jag inte i en partiledardebatt med Jimmy Åkesson säger de här sakerna så kommer Feministiskt initiativ att tappa röster. Det är det som är den stora skillnaden. Förstår ni? Ja, ska ni säga nu. Ja.
Det är av de här skälen som Feministiskt initiativ kommer att ha som huvudparoll i valet. Ut med rasisterna, in med feministerna. För att synliggöra den här ideologiska motpolen och att den måste utmanas. Ja. Oh, vad klockan går fort. Är vi klara med klass? Det här var klass, hur vi använder politiken och hur vi låter bli att använda den ibland. Ja. Då gör vi väldigt snabbt, ska ni rita i mittersta. Ska ni rita ett tankemönster som ser ut så här. Stor ring och liten ring. Och då talar vi om en tankefigur som ser ut så här. Vi som är flest, vi vet naturligtvis bäst och därför ska vi bestämma mest. Det är väldigt enkelt. Det kan handla om etnicitet. Vi skriver V som är vit, S som är svart. Det finns många nyanser. Men det finns en föreställning i Sverige också. Ska jag säga. Det finns i många länder av att det finns ett vi här. Det är vi som har bott här i generationer. Vi som känner igen varandra. Vi som är lite gråbleka hyn och har lite råttfärgat stripigt hår. Och har namn som är lätta att säga. Så här, vi vet. Jo då. Hur det har varit och hur det ska vara. Och när hela världen knackar på vår dörr så har vi en tendens att nu släcker vi lampan, drar ner rullgardinen och låtsas som vi inte är hemma. Det går nog över. Lite så va? Det finns en så lite rädd och lite osäker och lite nej, ska det vara nödvändigt? Så. Det här är en väldigt, väldigt tydlig, det finns ju grader i det där naturligtvis, men det här är ett förhållningssätt som är otroligt tydligt på arbetsmarknaden och som faller ut i form av diskriminering. Ni skriver en sån här pil, det betyder strukturell konflikt. Väldigt många människor som kommer hit från andra delar av världen som har yrkeserfarenheter och kunskaper och examina kommer inte ens till intervju för att man har ett namn som visar att man är någon annanstans ifrån. Det är oerhört förnedrande för enskilda individer naturligtvis. Och en stor förlust för samhället som går miste om kunskaper och erfarenheter som skulle kunna komma samhället till godo. Man kan också bli nedslagen, misshandlad och snudd på mördad. Det läser vi om i tidningarna ibland, eller hur? Mm. Det kan handla om sexualitet. Vi skriver hetero här och så skriver vi HBTQ här, förkortningen för homosexuella, bisexuella, transpersoner och queerpersoner. Det finns också här i en majoritet en idé om att sexualitet är någonting som uppstår i mötet mellan två personer av olika kön. Om det tar sig andra uttryck så är det någonting som är fel, någonting som är fult, någonting som är konstigt, onormalt. Sjukt tyckte man länge i Sverige. Ända till i slutet på 70-talet då det hade kommit in så pass mycket kunskaper här i politiken eftersom det har bedrivits i decennier ett opinionsarbete framförallt av de här grupperna. Så hade det kommit in så pass mycket här så att man beslutade sig för att avskaffa diagnosen psykisk sjukdom. Det var så sent som i slutet på 70-talet, förstår ni, det är modern tid. Så hände det att talmannen slog klubban i bordet, pang, sa det, och en massa människor blev friska. Samhället frisknade till, kan man säga, diskrimineringen fortsatte. Också här kan man bli nedslagen, misshandlad och faktiskt mördad. Den här typen av våldsbrott i samhället som har rasistiska eller homofoba förtecken går under särskild rubrik som heter hatbrott. Tittar man på Brottsförebyggande rådets hemsida så handlar det om ungefär 5 500 anmälningar per år. Det är rätt mycket. 5 500, det är 365 dagar. Och då vet man att det är väl så mycket av så mycket. De flesta anmäler inte för man är rädd för repressalier. Är ni med? Det kan handla om funktionalitet. Vi skriver funktion och så skriver vi nedsättning här. Pratar om människor som har fysiska eller psykiska funktionsnedsättningar. Jag kanske sitter i rullstol, det finns ingen ramp, det finns ingen hiss. Jag kommer inte in till det där mötet eller sammanträdet eller vad det var. Jag kanske har nedsatt hörsel, det finns ingen hörslinga. Jag kan koppla in mig på med mina hörapparater. Jag får gå hem. Jag missar konserten. Förstår ni? Bristande tillgänglighet. Det är ett jätteproblem i vårt samhälle. I bostadsområden förstås, men också på arbetsplatser, mötesplatser, universitet, kaféer och annat. Väldigt stort problem. Jag kanske har en psykisk diagnos. Jag kanske har ADHD eller Asperger eller någonting sånt. Möts inte jag av kunskap om vad detta är så får inte jag möjlighet att utvecklas i min fulla mänskliga potential som alla människor har och som ibland dessutom inrymmer specifika talanger inom ramen för de här diagnoserna. Men möts jag inte av kunskap och insikt om vad detta är så blir jag
diskriminerad, jag blir åsidosatt, jag blir sett som ett stort problem som bollas mellan olika ställen och jag får inte möjlighet att delta. Förstår ni? När man pratar om de här diskrimineringsfrågorna, för det gör man här, man är inte blind och döv för de frågorna, men det är som sagt var sidofrågor, då brukar man också lägga till kön, och då skriver jag tecknet för man här, en pil som går upp där, och så skriver jag tecknet för kvinna här. Och då brukar man lägga till kön och så brukar man säga så här: ja, det är ju naturligtvis inte bra att vi har diskriminering, det ska vi inte ha. Vi vill ju ha ett samhälle som utvecklar sig så att det syns att vi härbärgerar en mångfald. Alla ska kunna vara med, det gäller homosexuella, invandrare, kvinnor och människor med funktionsnedsättningar. Vi ska ha en mångfaldspolicy, vi ska ha en mångfaldsplan. Känner ni igen det där? Har ni sånt där här på skolan också? Kanske? Ja, i föreningen, har ni det? Ja. Det kanske ni skulle ha. Är det något fel på att uttrycka sig så här? Eller är det bra? Va? Är det bra? Ni ser inget fel här. Kvinnor är ingen minoritet. Nej. Och ändå så uttrycker man sig väldigt ofta så här. Och det är väldigt farligt tycker jag. För att om man, alltså tankarna, ska jag säga, orden är våra tankars kläder. Så uttrycker man sig på det där svepande sättet, så kanske man faktiskt tror att kvinnor är en liten grupp där. Va? Man har inte så roligt. Det vet vi ju. Vi kanske ska muntra upp dem på något sätt. En blomma. Eller grattis på internationella kvinnodagen. Va? Till vad då? Frågar man sig oroligt. Va? Eller man kanske hänger på den här trenden som finns. Det finns stora bolag, förstår ni, som ordnar inspirationsdagar för kvinnor. Har ni hört talas om det? Ja, 1000 stycken samlar man. Massa arbetsplatser som man skickar sina kvinnor dit. Har ni varit med på det? Det är helt otroligt. Det är en konferensier som brukar vara känd från TV. Det brukar vara en man och så är det ett pärlband av fantastiska kvinnor som berättar om sina livsresor. Oj! Förstår ni? Någon har bestigit Mount Everest. Någon har startat 25 företag innan hon fyller 27. Någon har överlevt sin svåra sjukdom och kommit ut på andra sidan och ser livet i ett nytt ljus. Mitt i någonstans får man en fantastisk lunchbaguette och mingel. Byta visitkort. Och sen när man går hem får man en liten doggybag med några fantastiska krämer och en liten chokladbit. Ah. Arbetsgivaren betalar. Förstår ni? För att man vadå? Alltså kvinnor, förstår du, jag har aldrig hört talas om att män får erbjudanden om att åka på inspirationsdagar. Då är det kick-off eller ledarutbildning. Eller mobilisering för facklig kamp. Men kvinnor, ja, lite inspiration. Va? Muntra upp dem lite, så man står ut ett år till. Det är alltså fel det här. Ni ritar kryss nu på det ni har ritat. Det är dessutom så osynliggör man kön här. Förstår ni? Invandrare består av både kvinnor och män. HBT består av både kvinnor och män. Funktionsnedsatta består av både kvinnor och män. Med olika villkor eftersom vi har ett samhälle som delar upp utifrån kvinnor och män. Hela den kunskapen osynliggörs här. Hur ska man kunna jobba med de här frågorna då? Alltså det är det som fel. Så här fel. Så här, så att ni kommer ihåg det när ni ska jobba med såna här frågor. Där ni är i den organisation som ni är eller på kommande arbetsplatser. Fel, fel, fel. Så här kan man inte göra. Hur ska man göra då? Om vi ska nu synliggöra maktordningen som har med kön att göra. Jo, då ska vi för det första konstatera att det här handlar om kunskap. Det är inte en fråga om åsikter utan det handlar nu om kunskap. Ni vet den här dimensionen som vi har pratat om, hållbarhet. Hur många av er känner till att det finns internationella miljömål? Hur många känner till att det finns nationella miljömål? Ja, det är i alla fall några stycken. De är ju formulerade utifrån en kunskap. En kunskap som bygger på fakta och forskning. Som visar på hur det står till med detta arma lilla jordklot som vi har. Och hur vi måste förändra vårt sätt att förhålla oss om, om det inte ska bli katastrof. Eller hur? Och därför då formulerar man sig i mål. Fram till år 2030 ska det vara si och så, minskade utsläpp. Ni vet, det där känner ni till hela den processen. Man synliggör en problematik, man kartlägger hur det ser ut. Man drar ut linjerna och förstår att det här går åt helvete om vi inte gör det här på ett annat sätt. Och så formulerar man sig mål som sen bryts ner i regionala, lokala och ner i verksamheten och ner under diskbänkarna vi sorterar soporna. För att vi ska undvika den här klimatkatastrofen. För att vi alla ska dra åt samma håll. Eller hur? På samma sätt är det med jämställdhet. Det finns en kunskap som talar om för oss hur det ser ut.
Nämligen att vi har stora orättvisor utifrån att det finns föreställningar om att vi är olika mycket värda när vi har olika kön. Det tar sig en massa konkreta uttryck i samhället som är problem. Och fortsätter vi på det viset så får vi ännu större problem. Den fakta, forskningen, kunskapen ligger till grund för att vi har formulerat jämställdhetspolitiska mål. Det finns internationella mål som FN har satt upp. Det finns nationella. Hur många av er känner till att vi har ett nationellt jämställdhetspolitiskt mål? Ni är en illustration på vad som händer när man inte förstår att detta måste in i politiken. Det finns ett nationellt mål och det är formulerat så här. Vi ska ha lika mycket makt att forma samhället och våra egna liv oavsett om vi är kvinnor eller män. Lika mycket makt att forma samhället och våra egna liv oavsett om vi är kvinnor eller män. När vi har nått de målen så har vi nått jämställdhet. Det har beslutats här i politiken. Ingen regering har rivit upp det. Alla står bakom det. Sverigedemokraterna vet inte om det. Annars skulle de ha motionerat om att riva upp det naturligtvis. Men de har inte läst det. Förstår ni? Men det är ett väldigt starkt stöd för detta då. Och sen gör ingen någonting, för det är ju inte politik. Det får ju de där. Förstår ni? Men det finns ett sånt mål. Det är nedbrytet i 4 delmål. Det ena handlar om representationen. Det ska synas i samhället att kvinnor och män kan ha alla poster och positioner. Har vi kommit dit? Att vi har jämn representation? Nej. Det andra målet handlar om rättvisa, ekonomisk rättvisa. Vi ska kunna vara ekonomiskt självständiga i livet och livet ut. Det handlar alltså om löner och pensioner. Har vi nått dit? Det tredje handlar om reproduktionen, om föräldraskapet, att vi ska kunna bära det lika och dela lika på obetalt arbete. Gör vi det hemma? Nej. Det fjärde handlar om utplåna mäns våld mot kvinnor. Har vi gjort det? Alltså, Sverige är inte ett jämställt land. Och det är fakta. Det är en kunskap. Det är inga åsikter. Sen kan man ha åsikter. Man kan ha åsikten att det bryr jag mig inte om. Jag tycker det är bra ändå. Det är en åsikt. Man kan ha åsikten så här kan vi ju inte ha det. Nu måste vi lägga på ett kol här. Så vi når målen. Det är en åsikt. Man kan till och med ha olika åsikter om vilka kol man ska lägga på. Förstår ni? Men man kan aldrig ha en åsikt om huruvida Sverige är jämställt eller inte. Det är det inte. Och det finns en kunskap här att ta till sig, att ha som grund när vi diskuterar de här frågorna. Det är väldigt viktigt att förstå detta, att det här är inte, jämställdhet är inte en åsikt. Jämställdhet är ett samhällspolitiskt mål. Är ni med? Det är bra att veta, för rätt vad det är så stöter man ju på någon som påstår att det är klart. Åh, här är ju så jämställt, vad håller ni på med, jävla feminister, trista typer. Åk gärna någon annanstans, helst långt bort och så. Va? Och då är det viktigt att veta att detta är inte åsikter, detta är en kunskap. Mycket av den finns samlad i ett litet häfte som ser ut så här. Statistiska centralbyråns, på tal om kvinnor och män, lathund om jämställdhet. Det kan ni skriva upp. Den kan ni gå in på Statistiska centralbyråns hemsida www.scb.se. Där kan ni ladda ner den, det kostar gratis, man kan beställa den. Den här är så nött så framsidan som brukar vara i den färgen har ramlat av. Kommer en ny månadsskiftet juni-juli. Ni kan ju vänta med att beställa, men ladda ner det så länge. Och ha de här kunskaperna med när ni ska ut och vara feministiska aktivister. Det är väldigt bra. Här finns alla de här målen som jag pratade om. Här finns hela historien. Viktiga jämställdhetspolitiska reformer från mitten på 1800-talet fram till nu. Det vill säga en katalog på vad feminister har åstadkommit. Det är också bra att veta, för eftersom en del tycker att det är svårt det här med feminismen och feminister. Så då kan man läsa innantill här. Och här finns hela vårt liv uppdelat på statistik. Befolkning, hälsa, utbildning, tidsanvändning, omsorg, förvärvsarbete, lön, inkomst, kriminalitet, inflytande och makt. Rubbet av kunskaper finns här. Och har man den här då med sig, förstår ni, ryms i varje kavajficka eller liten handväska. Har man den här med sig och man stöter på någon sån här som kommer när man står och har någon flagga eller man är ute och tjoar och kimmar i feministisk aktivism, så kommer det den där, åh, ska vi åka långt, långt bort och så här. Man kan vara lite cool, man kan säga, jaha, tycker du det? Tycker du att det är klart? Det var intressant, på vilket område då? Och så säger den där personen något och då tar man upp den här, vet du, och så tittar man. Nej. Säger man då. Det hade ju varit jättebra om vi hade kommit dit där du tror att vi är. Men det ser ut så här, förstår du.
Förstår ni? Så vevar den där personen på och tycker man ska åka ännu längre bort. Och då säger man okej, säg ett område till. Och så säger den personen då, så slår man upp. Här ser det ut så här, säger man. Förstår ni? Och sen slutar man. Man behöver inte alls hålla på liksom, utan då säger man detta är en kunskapsfråga. Om du inte vill ta till dig den kunskapen så okej, fine, jag klarar mig ändå. Vi håller på med viktigare saker här. Man behöver inte alls, förstår ni, tömma ut hela sin energi. Vi skulle aldrig göra det. Vi skulle aldrig ställa oss på torget och ha en flera timmars svettig debatt med någon som är någon klimatförnekare. Det skulle vi aldrig göra. Det ska vi inte göra med det här heller. Vi ska ha respekt för att det är ett kunskapsområde, detta. Nu ska vi använda den här kunskapen och så tittar vi på det området som alltid är tydligast, arbetsmarknaden. Och så går vi in och botaniserar i de här figurerna med genusglasögonen på näsan. Vad ser vi då? Jo, vi ser ett mönster. Kvinnor är underst. LO, ni vet, här är ju de olika fackliga grupperna, LO, TCO och SACO. LOs kvinnor har sämsta lönerna, sämsta anställningstryggheten, ofrivilliga deltiden och sämst arbetsmiljö. Det är kunskap. Ser likadant ut här i TCO-gruppen, ser likadant ut här i SACO-gruppen. Det här är den stora strukturella löneskillnaden som vi har i Sverige i den könsuppdelade arbetsmarknaden. Det betyder i reda siffror att jämför vi genomsnittslön för gruppen kvinna och gruppen man, så har kvinnor 4 400 kronor mindre i månaden. Så mycket är skillnaden. Och då är det ändå uppräknat till heltid för att man ska kunna jämföra. Under ett arbetsliv blir det minus 2,1 miljoner för en enskild kvinna. Räknar vi på den faktiska arbetstiden och lönen, det vill säga vid deltiden, så blir det minus 3,6 miljoner under ett arbetsliv. Det är väldigt mycket pengar. Det sätter sig i alla socialförsäkringssystem, sjukkassan, a-kassan, föräldraförsäkringen och i slutändan i pensionen. Ni alla kommer att gå på det pensionssystem som nu i princip är färdiginfört, och det innebär att det är livslön som är grunden för pensionen. Det innebär att varje gång du inte är på jobbet så blir det minus i pensionen. Och ju lägre lön du har, desto sämre pension. Förstår ni? Det är ett pensionssystem som systematiskt bestraffar framförallt kvinnor. Ett hopkok utav de borgerliga partierna och Socialdemokraterna. De fattade besluten i slutet på 90-talet. De tyckte vi behövde ha ett robust pensionssystem som hade raka rör mellan inkomst och pension. Jag var på den tiden ledare i Vänsterpartiet och jag sa vi kan absolut inte vara med om det där. Det kommer ju att permanenta varje könsrelaterad orättvisa på arbetsmarknaden. Ja, sa de. Så kan man naturligtvis se det, men förstår ni, nu måste vi ha det här långsiktigt hållbart och sådär. Och vi kan ju inte ha ett pensionssystem som gör någonting åt löneorättvisorna. Det får man ju lösa på andra håll. Och det är ju ingen som har gjort. Förstår ni? Så då står vi där med ett pensionssystem som är helt ruttet. Så vi får ha ett pensionsuppror snart. Ja, så där ser det ut. Kvinnor är underst. Det här är alltså skillnaden mellan vården och verkstaden, mellan tjänstesektorns ICA och IT, mellan akademikernas, socionomen och ekonomen. Det är skillnaden mellan kvinnodominerat och mansdominerat. Då ser det ut. Också här är det skillnader. Väldigt snabbt ska jag dra det. Om vi säger att gruppen invandrare står långt ifrån möjligheten att få jobb, så står kvinnorna alla längst bort. För det finns en idé om att det är viktigare att män får arbete. En idé i hela samhället och också i den här gruppen. Många kvinnor här vittnar om sexistiskt bemötande i asylprocesser och sexuella övergrepp på förläggningar. Så det är faktiskt en dubbel diskriminering. Tittar vi på HBT så kan vi se vilka, vi kan ställa oss frågan vilka är som syns i samhället, vilka är som tar plats. Vilka som utnyttjar dem, allt för små men ändå frihetsgrader som finns i samhället. Det kanske ni inte har funderat på, men det är forskat på, och det är männen som syns mest. Och det finns, det är väldigt tydligt också i politiken att det är män som syns, både i riksdagspolitiken och i regeringen där det finns HBT-personer, men det är män hela tiden. Så det finns samma mönster. Tittar vi på grupper med funktionsnedsättningar så finns det statistik på arbetsförmedlingarna. Åtgärder, som det heter när man hjälper folk att få någonting att göra, så ser vi att det som handlar om jobb, det går till männen, och det som är sysselsättning går till kvinnorna. För det finns en allmän idé om att det är viktigare att män har jobb än att kvinnor har det. Så vi har samma mönster, kvinnor är underst. Nu ska vi rita i den sista, då drar vi ut alla underdelar och så sätter vi det här. Det är gruppen kvinnor, och så drar vi ut alla överdelar och sätter det här, och det är gruppen män.
Och de här, den var lite svag den där, men ni ser. Och de här är lika stora. Det här är det vi brukar kalla för diakala maktordningen eller könsmaktsordningen eller genuskontraktet. Det ser ut så här. Och har naturligtvis en massa konflikter här. Precis som det är konflikter här och det är konflikter här. Strukturella konflikter. Det här är en maktordning som är global. Var helst jag sätter ner mina fötter på denna jord så finns det ett samhälle som är organiserat utifrån en idé om att vi är så olika som människor när vi har olika kön. Så att det ska tydliggöras från början och vi ska tillskrivas olika karaktärer och olika egenheter och olika talanger. Och framförallt ska vi ha helt olika roller i samhället och vi är olika mycket värda. Håll isär för att över- och underordna. Det är hela grundstrukturen i all diskriminering. Och det här är den mest genomgripande diskrimineringen som vi har i världen eftersom detta handlar om halva befolkningen och halva befolkningen. Förstår ni? Global maktordning som tar sig olika uttryck i olika delar av världen beroende på hur långt demokratiutvecklingen har kommit. I Sverige så ser vi det på den könsuppdelade arbetsmarknaden. Som vi pratade om i de här stora löneskillnaderna. Här är vård, omsorg, utbildning, kultur och service. Här är industri, bygg, betong, planering, projektering, pengar om det är mycket pengar. Här ligger föreställningen om att ledaren är en man. En föreställning som i väldigt hög grad präglar det svenska näringslivet. Så till det milda grad att vi håller på att få västvärldens mest konservativa näringsliv. Med en massa män som sitter och biter sig fast i sammanträdesborden i styrelserummen och man får bära ut dem i fötterna för det. Det är en pinsamhet, alla vet. Det finns mycket forskning och fakta som visar på att blandat är bättre. Nämligen högre utbildningsnivå, större kreativitet i gruppen. Det innebär också ökad ekonomisk lönsamhet och bättre effektivitet. Det finns massa lunter. Det handlar inte om kunskap utan det handlar om en maktfråga här. Det handlar om att vägra ta till sig kunskap. I det här kontraktet så finns det också en väldigt tydlig idé om vad som händer när det kommer en ny liten människa här. Så är det. Det finns ju individuella avvikelser, men det generella är att det är kvinnors ansvar och mäns tillval. Det syns i uttaget av föräldraförsäkringen. Kvinnor tar ut 74%, män 76%, förlåt. Och män tar ut 24%. Av de män som tar ut, man räknar inte med de som inte tar ut alls, för då blir det ingen bra statistik. Det här får också konsekvenser på arbetsmarknaden av det enkla skälet att en arbetsgivare betalar hellre mer till den som är mer på jobbet. Så att man får olika ingångslöner. Det har kartlagts av bland annat civilingenjörerna och juristerna. Det kan skilja 1 000, 1 500, 2 000 upp till 2 500 i ingångslön när man har samma utbildning och yrkeserfarenhet. För att förväntningarna är olika. Och det där sätter sig också i alla socialförsäkringar och i slutändan i pensionen. Är ni med? Mm, så här ser det ut. Det mest brutala uttrycket för detta är våldet. Det som bygger på idén om att mannen ska vara bärare av våldsmonopolet och försvara kvinnor och barn och dessutom med vapen i hand försvara territorier. Hela den idén resulterar i ett våld som finns i alla våra relationer. I den nära relationen där någting som har börjat med både kärlek och passion kan utvecklas till en maktkamp där en man tycker att han har rätt att bestämma mer och framförallt kanske också hålla ordning på kvinnan och kanske då behöver ha kontroll över kvinnans liv och kan då hota om våld och också utlösa våld för att upprätthålla den kontrollen. Våld handlar alltid om att upprätthålla kontroll. Syftet med våldet är maktutövning via kontroll. Det finns i våra relationer i väldigt hög grad i Sverige, precis som i alla andra länder. Det finns statistik på allting. På brottsförebyggande rådet finns det många olika brottsrubriceringar som handlar om det här våldets konsekvenser. Tittar vi bara på brottsrubriken misshandel så handlar det om mellan 28 och 29 000 anmälningar per år. Och då ska man ta det gånger 4, säger både kvinnojourerna, polisen och socialtjänsten.
Det är ett gigantiskt våldsproblem i våra samhällen där också många barn finns inblandade. Och det sätter spår i generationer. Det är individuella tragedier och det är enorma samhällskostnader. Detta pågår. Det handlar om våld mellan män. Våld i namn av konkurrens, dominans, revir. Det våldet som vi såg som skördade en mans liv i Helsingborg i förra veckan är ett uttryck för detta. Idén om manligheten som bärare av våldet. Samma våld som vi nu ser på den internationella arenan när vi ser i relationen mellan Ryssland, Ukraina och Krim. En stormakt som genom hot om våld och utlöst våld kanske upprätthåller kontroll över viktiga territorier och geopolitiskt viktiga områden som havet. Förstår ni? Det är samma idé. Hela militarismen bygger på idén om mannen som bärare av våld och som med vapen i hand också ska försvara kvinnor och barn och territorier. Vi hade värnplikt i Sverige tidigare. Det hette allmän värnplikt, men det var manlig värnplikt. Så det framställs ju som någonting väldigt naturligt, kan man säga. Det här är det mest brutala uttrycket. Och det pratar man om i termer utav försvarspolitik. Och när det gäller kvinnorna så talar man om det som kvinnofrågor. Alltihopa borde sammanföras i ett samtal och en diskussion som handlar om hela komplexiteten, alla nivåer i våldet, och vi skulle prata om säkerhetspolitik och militär nedrustning. Det är det samtalet borde handla om. Varje internationell konflikt borde generera en diskussion om militär nedrustning. Och varje misshandlad kvinnas kropp borde generera en diskussion om säkerhetspolitik för människor. Det är otroligt viktiga frågor. Jag ska bara avsluta med några små saker som ni ska skriva in, bara så att ni får hela så här. Ni ska i det här skriva in de här tre, klass. Förstår ni? Och här ska ni också skriva in de här idéerna om majoritet, minoritet. För allt detta finns i en samtidighet. Men den grundläggande konflikten i samhället är den som handlar om kön. Och sen finns i detta, i en samtidighet, det som handlar om klass, olika idéer om majoriteter och minoriteter utifrån etnicitet, sexualitet, funktionalitet. Allt finns i en samtidighet och det samverkar. Majoriteten av fattiga i Sverige och i världen är kvinnor, till exempel. Pratar vi miljö så vet vi att de ekologiska fotavtrycken för gruppen män är storlek nummer 3 och för kvinnor storlek nummer 1. Vilket beror på att män har mer makt och inflytande och mer pengar. Förstår ni? Alltihopa hänger ihop. Finns i en samtidighet. Olika maktordningar griper in i varandra och förstärker varandra. Och det är hela den här kunskapen som nu ska in här. Måste jag nog rita med rött i alla fall. Hela den här komplexiteten som samhället består av som ska in här. De ska resultera i att vi vidgar idén om vad politik är och att vi stärker mänskliga rättigheter och demokratin. Tack ska ni ha. Tänkte vi ta lite frågor. Ja. Som vi har tid en liten stund i alla fall. Absolut, en liten stund innan jag öppnar en liten boklåda. Och jag ska bara, nu ska jag i alla fall passa på att göra det här. Då, mens, eller hur, det här kan ju pågå liksom. Ja, det finns inget i den. Det var det som var grejen. Man får gärna lämna ett bidrag där om man vill vara med och stödja den här nya breda... Okej. Vad har vi för frågor då? Vi har en fråga här från Twitter först och främst. Ja? Skulle du beskriva SD och deras legitimitet på samma sätt som MP och FI? Hur bemöter man bäst deras åsikter om invandring?
Man bemöter alltid åsikter bäst med fakta och forskning, och det finns ju väldigt mycket som visar på att det handlar inte om några massor som de pratar om. Det finns också mycket utredningar, forskning och fakta, ekonomiska beräkningar som visar på att det är lönsamt för ett land att ta emot människor som kommer från andra delar av världen. Men jag vill vara väldigt tydlig med att säga att det här är inte en ekonomisk fråga. De gör den ju väldigt ofta till det. Utan det här är en fråga om att respektera mänskliga rättigheter. Och hit ska människor få komma. Jag vill leva i ett land som är öppet. Jag vill leva i ett land som tar emot människor som flyr undan förtryck och svält och krig och övergrepp. Jag vill kunna säga, kom här, vi har det tillräckligt bra. Vi vill gärna ha det ännu bättre genom att det kommer hit ännu fler. Och vi blir berikade alla som människor av att vara generösa. Jag tycker det är väldigt enkelt egentligen. Det enklaste tycker jag är det att gå till sig själv. Hur skulle jag vilja bli bemött? Om vi till exempel här efter en kärnkraftsolycka faktiskt tvingas att lämna det här landet. Vi måste ta vägen någonstans, kanske ganska långt bort för att det där har spridit sig. Hur skulle jag vilja bli bemött då? Och det tycker jag är någonting som var och en kan fundera över och ta till sig. Och så fråga sig, hur skulle jag vilja bli sedd som en ingen alls eller som mindre önskvärd eller satt på trottoaren eller, förstår du? Alltså det där tycker jag man kan ställa sig den frågan. Jag vill naturligtvis bli bemött som en människa. Jag vill inte bli anklagad för att jag kommer och snyltar på någon eller att jag har dåligt uppsåt eller vad det nu är. Alltså det här är frågan om människosyn, och min absoluta uppfattning är att vi blir som störst som människor när vi handlar i kärlek. Det är det som får oss att expandera som människor. Och att handla i kärlek är att också vara öppen och generös när det kommer någon att hälsa på. Det är så. Mm. Har vi någon fråga där uppe? Är det någon som känner för att ställa en fråga? Tara, tar du? Ja. Hör ni mig? Ja. Ja. Jo, jag är ordförande i Landesriksförbundets studerandeförening, så jag kan inte hålla mig. Vi får hålla den lite närmare munnen, för jag hör lite dåligt. Jag är ordförande i Landesriksförbundets studerandeförening, så jag undrar om lite av skolpolitiken. Och du pratar ju om förskolan, att man behöver mer genuspedagogik för att inte cementera roller från början. Men gymnasievalet gör ju ofta att könsrollerna verkligen cementeras. Och det är ju väldigt det betyder ju mycket för framtiden. Har ni några tankar om hur ni ska luckra upp den könsuppdelningen som sker när man väljer till gymnasiet? Ja, alltså vår uppfattning, jag ska säga generellt också att vi har ju politik på alla områden. Men ni måste gå in på nätet. För att vi har inte råd att trycka upp broschyrerna där det står, men där finns alla rubriker: utbildning, kultur, hälsovård, sjukvård, välfärd, förstår ni, utrikespolitik, precis som alla andra partier, men det är på nätet. Jag har velat ge er det här stora så ni känner vad som är på gång. När det gäller det här så handlar det ju om att ha utbildning från början till slut i alla yrkesutbildningar, inklusive förskollärarutbildning och lärarutbildning och utbildning till yrkesvägledare, så måste det in normkritiskt tänkande i genuskunskap hela tiden, hela tiden, hela tiden. Och det innebär att man måste arbeta väldigt aktivt med de här frågorna från början till slut, från vaggan till graven, och på alla ställen samtidigt, hela tiden. Jag brukar jämställa det med det här med jämställdhet, med hållbarhet. Alltså det är ett kontinuerligt arbete. Man får avläsa hur gick det, ska vi formulera om målen, behövs det nya åtgärder. Det är någonting som måste hålla på hela tiden, tills det inte behövs längre. Och då är vi ju framme vid målet. Och då måste vi ändå hålla det målet vid liv, för det tar väl ett tag till. Eller hur? Så att man måste hålla på överallt hela tiden. Och en väldigt viktig del är att få in som obligatoriska kunskaper de här sakerna om genuskunskap och normkritiskt tänkande, och att man har ett uppdrag hela tiden, vilket ju skolan faktiskt har idag, inklusive yrkesvägledarna, att motarbeta könsstereotypa val. Det är ju ett aktivt, men det är ju inte alltid det arbetet pågår. Det är därför det är så viktigt att vi får ordning på det här i politiken, så vi får ett departement och en myndighet
som kan se till att det här, de här goda orden också omsätts i praktiken. Mm. Har vi någon fråga här uppe? På denna sida? Inte en fråga. Nej, men det är självklart. Det är solklart det här. Ja, men då går vi vidare. Då har vi väldigt mycket frågor här på Twitter. Så vi ska välja. Hur vill FI hantera sekularitet, religionsfrihet och den patriarkala maktordningen inom olika religioner i mångkulturella Sverige? Det där är ju en intressant fråga eftersom det är en konflikt där religionsfrihet stöter emot det som ibland är mänskliga rättigheter. Kan man i religionens namn göra vad som helst? Nej, det kan man inte. Mänskliga rättigheter måste alltid ha det tyngsta värdet, det största värdet. Vi vill ju ha en sekulär stat. Det vill säga, staten ska inte ha någonting med religionen att göra. Religionen är en privat sak. Det är väldigt viktigt att se det på det sättet. Vi har ju nästan kommit dit i Sverige. Vi vill ju ha en sekulär stat och en konfessionslös skola. Vi har ju inte riktigt kommit dit när det gäller skolan, för det finns ju fortfarande skrivningar om att det ska vila på kristen grund och sådär. Vi tycker att den här separationen ska göras fullt ut. Att vi har religionsfrihet innebär ju två saker. För det första att vi har frihet från religion. Och vi har också frihet att leva den religion som vi har. Och ibland så stöter det där på patrull. Och det finns ju inom, det finns ju de som tolkar en del religioner på ett väldigt traditionellt sätt. Och använder religionen för andra maktsyften, patriarkala bland annat. Vilket gör att bland annat kvinnor och barn utsätts för övergrepp. Och där måste det vara väldigt tydligt så att från samhällets sida så är detta inte tillåtet. Oavsett i vems namn man gör detta så kan inte det vara tillåtet. Och där har vi ju att igen kunskap in i samhället om för det första vad de här två sakerna betyder. Erkännandet av att det finns en konflikt. Vi har ju haft den i diskussionen om vi ska ha religiösa friskolor eller förskolor. Min uppfattning är att det ska vi inte ha. En majoritet i riksdagen gick med på det. Det var ju på 90-talet. Så vi har ju religiösa förskolor och skolor. Och det är ju, det strider ju emot själva idén om ett sekulärt samhälle. Så att det finns mycket saker att ta i här. Ara, har vi något där uppe? Ingen som har en fråga där. Gustav, har vi något på din sida? Finns en mick här? Nej. Nej, men då fortsätter vi med Twitter då. Ja. Varför ska man rösta på FI när Vänsterpartiet finns? Det är någon som har frågat här. Ja, och då får man ställa frågan ungefär som när Miljöpartiet kom. Varför skulle man rösta på Miljöpartiet när Vänsterpartiet fanns? Vi var ju många i Vänsterpartiet då som tyckte att inte Miljöpartiet skulle finnas. För vi sa ju att Vänsterpartiet är ett miljöparti och därför behövs det inget nytt. Nu är det så att Vänsterpartiet är ett feministiskt parti. Det står inskrivet. Jag har ju varit med och baxat fram det. Så det vet jag ju. Och det tycker jag är bra, men det behövs ett nytt för att ett parti som har det som sin ideologiska utgångspunkt, inte som ett tillägg. Det handlar ju om det. Och det som kommer att hända, varför man ska rösta även om man är vänsterpartist. För Vänsterpartiet ramlar ju inte ur riksdagen direkt. Det är ju inte det är frågan om nu. Varför man ska rösta på Feministiskt initiativ när man är vänsterpartist. Det är för att just hjälpa till att få in den här dimensionen. För det kommer att stärka feminismen i alla partier. Det kommer att stärka feminister i alla partier som nu brottar sig blodiga för att påverka sina partier. Att förstå att nu måste vi lägga mer krut på de här frågorna. Det är precis som miljöengagerade och kunniga i alla partier fick luft under vingarna och blev respekterade när Miljöpartiet kom in. Förstår ni? Så kommer de feminister som finns betydligt färre här än här att bli respekterade när Feministiskt initiativ kommer in. Det kommer att stärka möjligheterna för Vänsterpartiet att faktiskt få igenom och bedriva en feministisk politik. Vilket de har väldigt svårt med idag för att de är så pass isolerade.
Det, så är ju också det politiska landskapet idag, att ingen vill vara med Vänsterpartiet. Vänsterpartiet vill vara med det som blir en regering, och sossarna och Miljöpartiet vill inte vara med Vänsterpartiet, och Miljöpartiet vill vara med sossarna, och sossarna vill vara med Miljöpartiet, men kanske också med Centerpartiet, och då vill inte Miljöpartiet vara med, framförallt inte Vänstern. Och det, ja, sådär, va? Resultatet av hela det här, vem som väljer vem och varför och så, har tyvärr blivit det då, att ingen vill vara med Vänsterpartiet. Men framförallt så ska man veta att när den här nya dimensionen kommer in, så stärker det alla feminister i alla partier, inte minst i Vänsterpartiet. Så de är välkomna att rösta den här gången. Hinner du ta någon fråga till? När behöver du åka härifrån? Jag hinner ta en fråga till. Sen så ska jag ska fråga först, är det någon som kommer köpa någon bok? Ja, då måste ju ni linea upp här. Så vi tar en fråga till. Jag tror vi har en fråga här kanske. Ja. Hej. Jag tycker det låter bra det du säger om delad föräldraförsäkring. Men jag ser en hake också. Och det är att den inte är tillräckligt lång för att kunna dela den lika. Det är 13 månader som föräldraförsäkringen gäller. Skulle man dela den 50-50 så kan inte mamman vara hemma och amma fullt lika länge som. Kanske är det bästa för barnet. Kan man inte istället då förlänga den och dela den lika? Ja. Alltså vår uppfattning är att den föräldraförsäkring som vi har ska individualiseras. Eftersom staten ska arbeta för att uppnå jämställdhetsmålen, och ett jämställdhetsmål är ju att vi ska kunna dela lika på ansvaret och de fantastiska möjligheterna som finns i den kärleksrelation som heter föräldraskap. Och där vi har ett 100-procentigt ansvar, oavsett om vi är man eller kvinna. Av det väldigt enkla skälet att när barnet är litet så är näringen i den kärleksrelationen närhet. Och jag kan aldrig delegera det. Jag kan aldrig be någon annan att älska åt mig. Så det ska vara en individuell försäkring, precis som alla andra rättigheter vi har att vara lediga från jobbet när vi har något viktigare att göra. Det, så är det med rätten till studier. Jag kan inte komma och säga att min man är lite trög. Jag är klar, han får 2 terminer av mig. Det går liksom inte. Vi har rätt att vara lediga ifrån, vi har semester, förstår ni? Jag kan inte komma och säga att min man är lite trött, jag är jättepig, han får 2 veckor utav mig. Det är inga köksbordsfrågor, utan alla såna här erbjudanden från staten ska vara individuella. Det är liksom grundprincipen. Hur vi väljer att organisera detta, det får man ju göra upp om själva. I väldigt många länder så har man en föräldraförsäkring som är, eller ledighet som är betydligt kortare. Betydligt kortare. De är ju både gröna och blå av avund när man tittar på den otroligt generösa föräldraledighet som finns i Sverige med ersättningar. Så ser det ut i verkligheten. Det är naturligtvis så att om man väljer, vilket ju inte alla gör, men om man väljer att amma sitt barn länge, så får man då organisera hur det är, ser ut de sista månaderna. Det är långt ifrån alla som väljer att amma sitt barn, och det är ännu färre som väljer att amma under så lång tid. Sen kan man diskutera hälsovinster och allt möjligt med det, och det är bra eller dåligt och så vidare. Men det ser väldigt olika ut, och det där får man ju sköta själv. Men det är ju aldrig så att man ammar 24 timmar om dygnet. Utan det är ju en organisationsfråga. Hur man då får till sig barnet, eller om man pumpar ur, eller vad man gör så att säga. Det där är mer organisatorisk fråga. Men huvudregeln är att de erbjudanden som kommer från staten, det vill säga som vi alla är med och finansierar, de ska alltid ha som mål jämställdhet. För att vi ska tillsammans nå de här målen. Det kommer att innebära att barn får 200% föräldraskap. Som är hållbart oavsett vad föräldrarna väljer att bo i framtiden och med vem. Och det är en oerhörd vinst i detta. Så ser vi på det. Vi tackar så hemskt mycket för en fantastiskt bra föreläsning. Tack själva. Tack så jättemycket. Tack. Tack så mycket. Vi tänkte se om vi kan ta en bild med styrelsen.
Jensen och dig. Ja. Tack ska ni ha. Då ska jag säga som slut här då, att ni som vill köpa bok, ni linar upp här.